Ja, då är dagens solglimt och det är den 1 februari och vi är på väg nu söderöver och jag tror att det ligger på det där hållet. Och vi har just kommit på färjan. Och det är inte den färjan vi åker utan det är på den här färjan vi åker. Och det ska alltid strula. Det strulade med lamporna vi åkte ifrån Valje som vi fick in på Mercedes. Och sen så när vi körde ner så var det dimmet och skitet och jävligt och halt och vi körde. Det var inte halt. Och inte nog med det, sen när vi kommer in här på färjan så ska vi ha lite grejer. Ifrån husvagnen? Ja. Och då var det så trångt så det kom vi fan inte åt grejerna så vi fick koppla ifrån husvagnen och tjonga iväg. Så vi då så här fick vi gå liksom in. Och men man är ju mager och smärt som ni ser så att det var ju inga problem. Nej. Ja, detta var slut på dagens solglimt. Nu så ska vi in i hytten och ta det lite lugnt. Ja, det behöver vi. Hej då. Hej då. Vi ses snart. Ja, ni som bor söderut alltså. Ja, just det. Hej.